Oops, det är det här Göteborgs stad vill försöka undvika. I år får alla 65-åringar erbjudande om gratis broddar. Ann-Kristin Blom har precis hämtat ut sina. Har du haft broddar förut? Nej. Första gången? Första gången. Jag tycker det är ganska fantastiskt faktiskt. Generöst och omtänksamt. Halkan har slagit till ordentligt i stora delar av landet i veckan. Ortopedakuterna i Skaraborg och i Göteborg hade en 50% ökning av patienter under måndagen och tisdagen jämfört med en vanlig novembervecka. I Stockholm höll det i sig ända till onsdagen. Bara Danderyds sjukhus hade nära 70% fler patienter än normalt. Och i Sundsvall har ökningen varit hela 90%. Umeå har däremot klarat sig helt och i Malmö har halkan slagit till först idag. Ett gäng halkolyckor har kommit in bara nu på eftermiddagen. Typen av olyckor är däremot detsamma vart det än är i landet. Det är höfter, fotleder och handleder och axelfrakturer. Alltså det är en tillvänjning. Och det är precis som i trafiken med vinterdäck och sånt. Va? Man ska ju byta i tid. Det är kö nu på däckverkstäderna också till exempel. Va? Så att, och det är samma sak här, man är inte van. Men det finns tips för att försöka undvika att hamna på akuten. I alla fall på grund av halka. Ja, skor med dubbar och även bra skodon i övrigt. För cyklister tycker jag man ska faktiskt använda dubbdäck, det är jättebra. Vad tycker du om att kommunen delar ut broddar till alla 65-åringar? Det är klart så att det minskar risken för att man ska halka om man använder dem. Jag fick med en tankeställare när jag fick erbjudandet och jag vill inte halka så att jag går och hämtar dem. Ja.